Shalom vänner, profetisk uppdatering 29 april 2024. Jag vill börja med att läsa en del från det jag skrev i en Olins fundering 20/5 år 2010 om tikva. Tikva, punkt 2 i min fundering. Tikva-instruktörer och New Age eller New Age-are. Jag skrev där, missa inte Karin Janssons nyhetsbrev. Och här ligger ute, alltså det finns länkar om ni går in på den här funderingen så finns det länkar till Karins nyhetsbrev om tikva. 3 nyhetsbrev ska det vara, ett tredje var på väg ska jag där. När Karin gick in på tikva.se var hon helt ovetande om att det utövas av kristna och att Kungsporten var en kristen församling. Frågetecknen över tikva.se, vilket Karin trodde var en New Age-sida, växte vid närmare undersökning. Framförallt jag blev uppmärksammad på tikva förra året, alltså år 2009. Min första reaktion på tikva.se var liksom Karin, att det var New Age. Kroppsrörelser inom parentes tekniker, nya tankar, meditation, nya inre bilder. Ja, vad tänker man på annat än visualisering? Du är en del av något större. Det här påminner väldigt mycket om oneness och holism. Tikva-ord. Ja, det kan ju påminna om mantra. Tikva-musik och tikva-kläder. Business, förstås. Inte ett ord om evangelium. Och på grund av tidsbrist att ta reda på mer föll det här i glömska för mig till Karins nyhetsbrev anlände. Vi hjälptes åt att se över alla tikva-instruktörer och gissa vad vi fann. En av tikvas resurspersoner arbetar på A6 Friskvård AB där man bland annat utövar qigong. Eva Lexell Törnblom är diplomerad tikva-instruktör och utövar också de 5 rytmerna TM. Det är ju ockult, alltså välkänt inom New Age. Transcendental meditation. En form av buddhism. Utbildad av grundaren Gabriel Roth i USA. Flera annonser finns på Ljusa sidorna, en New Age-tidning. Cecilia Mattom, diakon i Svenska kyrkan, är diplomerad tikva-instruktör men utövar också mindfulness och meditation. Evelyn Svanefors, församlingskurator i Svenska kyrkan, diplomerad tikva-instruktör, utövar också energimassage. Det här är New Age. Den diplomerade tikva-instruktören Paulina Rydman är diakon i Botkyrka församling där man har öppnat för nyandlighet. I samma församling finns meditationsledare Jan Säf som är utbildad hos stiftelsen Berget i Rättvik. Programmet för maj till november 2010 på meditationsgården Berget innehåller kurser med djupmeditation, kristen inom citation, det är inte ett kristet bibliskt, det är falsk varudeklaration. Kristen mystik, qigong, meditation och kroppsmedvetande, yoga, ki, zen, ikonmåleri, kontemplation och mindfulness. Ansvarig för utbildningen är Per Mases. Och inom parentes kan vi tillägga, det var ju hit som Ulf Ekman tog alla Livets Ords pastorer på kurs om djupmeditation. Inget att förvånas över. Här är fullt av New Age. Man dras till de rötter man har. Frågor som kvarstår. Hur kan utövande New Age-are samtidigt tillåtas vara tikva-instruktörer? Ansvaret ligger naturligtvis hos de som är ansvariga för tikva. Vad är skillnaden på tikva och det som kallas kristen yoga? Hur kan New Age-are gå tikva-utbildning utan att reagera? Vi som har erfarenhet av evangelisation i New Age-sammanhang, vi har faktiskt varit ute och varit med och evangeliserat på New Age-mässor på den tiden, vet hur de reagerar på evangelium, talet om korset, Jesu försoningsoffer, Jesu blod. Reaktionen är oftast
för att inte säga alltid, avsmak och förakt. Om kristen yoga, Hindun Ashn Trikamjes kommenterar till katoliken Winnie Young som utövat så kallad kristen yoga. Det är hyckleri på hög nivå. Jag förstår inte hur någon med en kristen övertygelse kan lära ut yoga överhuvudtaget. Yoga är andligt och bygger inte på Bibeln och kristen tro utan på hinduisk tro. I sommar ingår Tikva och på Nyhemsveckan Torpkonferensen och Löttorps camping. Inser man att det kan bli en inkörsport och uppenbarligen är en öppen dörr för New Age eller New Age-are. Förstår man att det är en tillvänjning av New Age-språket som allt mer suddar ut gränser? Med tanke på det enorma utbud av nyandlighet som väller fram idag och även tas in i många kyrkor är det bäst att dra i nödbromsen innan det är för sent. Det här skrev jag då, alltså 2010. Det var ingen som drog i nödbromsen. Det har bara fortsatt. Jag skrev sen i Åhlins fundering 12/6. Artikel av Marsha West. En hårfin och farlig förskjutning i kristenheten. Den är på engelska. Tyvärr fungerar inte alla länkar. De är för gamla. Så jag har inte kollat om länkarna fungerar. Men så här skrev jag. Artikeln beskriver den farliga förskjutningen som sker när kristenheten släpper in nyandliga influenser. Frågan ställs om vi verkligen ska praktisera samma saker som buddhister, hinduer och new age-are. Idag suddas gränserna ut och konsekvensen är infiltration av ockult nyandlighet. Gammal andlighet egentligen. Stor respons på varningar för Tikva. Efter att vi la ut Karins nyhetsbrev om Tikva blev reaktionerna i bloggvärlden stor och tidningen Dagen blev nedringd om informationen vi fick stämmer. Vi hade mejlkontakt med Kungsporten, eller jag hade mejlkontakt. Inga hotfulla mejl. Nyhemsveckans styrelseordförande har meddelat att de inte ämnar stoppa Tikva på konferensen. Tikva har i alla fall inte kunnat införas obemärkt. Ännu en artikel bekräftar det människocentrerade budskapet av en Tikva-instruktör, Nomi Tönnäng. Att stärka självkänslan och att arbeta på sin egen självhjälp och självfrälsning genom olika metoder till förändring hör hemma i New Age. Det är budskapet om att människan är god innerst inne och kan förändra sig själv med olika tekniker, medan Gud är nöjd, tror man då. Det här är mina ord alltså. Det är inte vad Bibeln säger, men det förklarar varför utövande New Age-are utan vidare kan vara Tikva-instruktörer. Tänket är samma, men med en kristen etikett, skrev jag då. Där fanns ord av en före detta healer och medium. Vad hon säger om Tikva. Jag kan säga, jag såg där att den länken inte fungerar, men jag kan säga att det var inte positivt. Inte positivt om Tikva, tvärtom. Och nu är det ju så att Tikva pågår i Frihamnskyrkan, före detta Smyrna här i Göteborg. Och bilden där ser ut som vilken yogaklass som helst. Men inget förvånar ju längre. Om man då är öppen för Peter Halldorfs mysticism och strävan tillbaka till påven och romerska katolska kyrkan, som han är tydlig och öppen med, då kan man väl öppna för vad som helst. Kan tänkas. Sveriges fulaste nybygge 2024 kan därmed inte rekommenderas. Vi bryr oss inte om hur ett bygge ser ut. Det handlar ju om tycke och smak naturligtvis. Det är budskapet och innehållet som är det viktiga och som är det allvarliga när man släpper in allt möjligt. Och jag kan väl bara tillägga där att jag hade då mejlkontakt utifrån det jag skrev med pastor Jansson i Kungsporten. Och vad han står för utöver detta, det vet jag inte, det säger jag inget om. Men detta resonemang och försvar för Tikva då år 2010, det måste jag uttrycka det var så korkat och dumt så att det var nästan skrattretande. Jag går över till andra nyheter här. The Royce Report som har en artikel av Steve Rebay.
hur den uttalas. Och jag läser bara delar ur den. Jag vet inte hur namnen uttalas här. Sin Foist och Erik Metaxas enade för Israelmarsch vid Columbia universitet i USA. När pro-palestinska protester spred sig till universitetscampus över hela Amerika och runt om i världen arrangerade 3 konservativa kristna aktivister en United for Israel-marsch, alltså enade för Israel-marsch, vid Columbia universitet igår kväll. Metaxa, som skrev en bok om Dietrich Bonhoeffer, har en affisch av den tyske pastorn och citerade honom i sina kommentarer. Jesus var en jude, och om du älskar Jesus står du med varje jude, precis som Dietrich Bonhoeffer stod med judarna på sin tid, sa Metaxas. Vi välsignar dem som förbannar oss. Och när han tillkännagav den här marschen så sa Foyt: partnerorganisationer ansluter sig till oss från hela landet. Varje kristen och troende i hela Amerika borde vara helt förskräckt över det vi ser äga rum just nu på dessa universitetscampus, som har blivit en grogrund för antisemitism och hat mot judarna. En förintelse av en hel nation, sa Foyt till CBN i ett avsnitt med titeln Sin Foyt bringar evangeliet till den fientliga antisemitiska högskolan. Slut citat. Sen har vi en väldigt bra artikel av Steven Crosson i tidningen Dagen. Stoppa judehatet på universiteten. För de judiska studenterna har situationen blivit mycket otrygg och osäker. Stämningen beskrivs som hätsk och många judiska studenter beskriver hur de nu får hålla sig borta från sina lektionssalar och bibliotek. Nu har demonstrationerna börjat sprida sig även till andra amerikanska universitet. Vi vet av erfarenhet att studentdemonstrationer har en historia att sprida sig även internationellt, varför vi behöver vara redo på en liknande våg av aktioner även på svenska lärosäten. Som Smålandspostens Fredrik Hage skriver är detta dock inga vanliga demonstrationer utan liknar mer en antisemitisk kulturrevolution. Hat mot judar och israeler förekommer frekvent. I tider av ökad polarisering är den amerikanska antisemitiska demonstrationsvågen det sista vi behöver i Sverige och Europa. Om och när liknande demonstrationer gör sig gällande på svenska högskolor och universitet är det viktigt att samhället markerar tydligt och snabbt. Universiteten ska vara platser där alla, oavsett religion eller etnicitet, kan befinna sig utan att riskera hat, hot och våld. Slut citat. Ja, instämmer helt där. Och det får vi verkligen hoppas att det finns politiker och andra som snabbt och tydligt reagerar om det kommer hit till Sverige. Och det är väl inte otroligt, nej. Så går vi till All Israel News. USA och 17 andra nationer kräver att Hamas släpper gisslan. 18 länder inklusive USA har krävt att terrororganisationen Hamas ska släppa de återstående 133 gisslan. Alla länder har medborgare som för närvarande hålls fångna av Hamas i Gazaremsan. Utöver USA undertecknades deklarationen av Storbritannien, Brasilien, Danmark, Tyskland, Kanada, Argentina, Österrike, Frankrike, Polen, Colombia, Ungern, Thailand, Spanien, Rumänien, Bulgarien och Serbien. Citat: vi uppmanar till omedelbar frigivning av alla gisslan som hålls av Hamas och Gaza nu i över 200 dagar. Det inkluderar våra medborgare, så världsledarna i ett gemensamt uttalande på torsdagen. Okej, då förstår man. Det var alltså, de har alltså medborgare som är i gisslan, de här länderna. Gisslans och civilbefolkningens öde i Gaza, som skyddas enligt internationell rätt, är av internationell oro.
Uttalandet behandlade de senaste rapporterna om ett förslag som kopplar frigivningen av de återstående gisslan till en ökning av humanitärt bistånd till Gaza och upprättandet av en vapenvila. Tjänstemän i Israel, USA och på andra håll fruktar att många av de återstående gisslan i Gaza inte längre är i livet. Brittiska Daily Mail hävdade nyligen att endast 40 av de återstående 133 gisslan är vid liv. Den israeliska underrättelsetjänsten Shin Bet avvisade dock snabbt påståendet som felaktigt. Publikationen i fråga är inte sann och representerar inte Shin Bets åsikt, sa byrån. Siffrorna som nämns i artikeln är endast baserade på författarens åsikt och är inte baserade på information från Shin Bet. Gisslan är nära kopplad till Rafah eftersom IDF misstänker att de återstående israeliska gisslan sannolikt hålls under jord där. Rafah är den enda delen av Gaza som fortfarande är helt kontrollerad av Hamas enligt den israeliska militären. Hamas har kämpat för att överleva och krävt en fullständig vapenvila. Israel har dock lovat att eliminera Hamas som militär och politisk makt. Jerusalem har därför bara gått med på en tillfällig vapenvila kopplad till frigivningen av de återstående gisslan. Det är för närvarande oklart hur lång vapenvila Israel skulle acceptera innan de återupptar sina militära operationer mot Hamas. En icke namngiven israelisk tjänsteman sa nyligen till nyhetsbyrån Axios: antalet dagar för vapenvilan kommer att vara kopplat till antalet gisslan som kommer att släppas. Om Hamas verkligen vill ha ett humanitärt avtal kommer Israel inte att vara hindret. Och slut citat där. En annan artikel i Dagen från 18 april, den är inte ny då, men den är lika aktuell egentligen. Iran ligger bakom kriget mellan Israel och Hamas. Attackerna på Israel visar att mullornas regim är svag. Folket och det iranska motståndet står redo att ta tillfället att befria sitt land, skriver Abdul Nasser Sadidi. Alla vet att Hamas utan iransk hjälp med vapen, utrustning, kunnande och militär träning med största sannolikhet inte hade varit kapabla att genomföra en så komplicerad attack på israeliska civila. Detta trots förnekanden från olika iranska myndigheter i syfte att dölja och mörka. Men det var bara en tidsfråga innan den religiösa diktaturen började dra till sig världens blickar. För ormens huvud ligger i Teheran. Slut citat. Ja, han skrev här: ormens huvud ligger i Teheran. Och det är sant. Men ytterst är ormens huvud Satan eller djävulen själv. Irans regim, Hamas, Hizbollah, Islamiska Jihad och alla andra terrorgrupper och antisemitiska studenter på universiteten och överallt där de finns är djävulens redskap i den här tiden. Det som kanske är mest hjärtskärande är det faktum att nästan hälften av de fritagna i gisslan har begått självmord. Vi fick information för ett tag sedan om ett antal på upp till 50 personer som tog sitt liv, som var frigivna gisslan. De orkar inte leva efter traumat 7 oktober. Och det är fruktansvärt hjärtskärande. Och samtidigt så är det klart att man inte kan låta bli att undra hur mycket kopplingen är till Nova-festivalen, som ju är en ockult, New Age-inspirerad festival. Även om inte alla var direkt involverade i andligheten där naturligtvis. Men New Age med all österländsk religion och religionsblandning leder alltid till destruktivitet, hopplöshet och mörker. Och därför varnar Gud för allt sånt i Bibeln, för han älskar oss och han vill rädda oss. Det enda sanna och eviga hoppet finns hos Israels Gud, Bibelns Gud och Messias, Jeshua eller Jesus. Det är bara Jesus som kan hela en trasig människa. Hur trasig man än är
kan Jesus rena och hela och börja om på nytt och göra allting nytt. Och han sa själv, säger i Johannes 10 och från vers 8: alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är dörren, den som går in genom mig skall bli frälst, och han ska gå in och gå ut och finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de skall ha liv, ja, liv i överflöd. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Och tjuven här är naturligtvis Satan eller djävulen ytterst då, som Jesus syftar på. Romarbrevet 5, vers 8. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. Jesus förlåter oss våra synder och han uppmanar oss därför också att förlåta andra. För han vill ge oss nåd och kraft att förlåta. När vi väljer att förlåta, i lydnad till Jesus, i lydnad till Gud. Det kanske är omöjligt för oss. Det är ofta omöjligt för oss att verkligen förlåta av hjärtat. Men det är möjligt med Guds hjälp. Och det är därför Jesus uppmanar oss till det. För allt som han uppmanar oss till, det vill han ge nåd och kraft att göra. Så kanske vi ställer samma fråga som Petrus: hur många gånger ska jag förlåta? För jag är säker på att den här personen kommer att såra mig igen och igen. Och vi läser exakt vad Petrus sa i Matteus 18 och vers 21. Då gick Petrus fram och frågade Jesus: Herre, hur många gånger skall min broder försynda sig mot mig och få min förlåtelse? Upp till 7 gånger? Jesus sa till honom: jag säger dig, inte 7 gånger, utan 70 gånger 7. Med andra ord, hur många gånger som helst. Och här fortsätter Jesus med en liknelse om Guds barmhärtighet mot oss. Här i Matteus 18. Och Guds barmhärtighet är så mycket större. Och det ska också göra oss barmhärtiga mot andra. Det är det han vill att vi ska förstå. Att Gud har gett oss barmhärtighet och förlåtelse för så otroligt mycket. Och därför ska vi också vara barmhärtiga mot andra och vi ska förlåta varandra. Annars blir vi bundna, kommer inte vidare. Varken i andlig mognad eller i tjänst för Gud, utan vi blir bakbundna helt enkelt om vi inte förlåter andra. Tills vi förlåter. Och Guds förlåtelse är i Jesus, Guds son. Kolosserbrevet 1 och 13. Han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. I honom är vi friköpta och har fått förlåtelse för våra synder. Ordet förlåtelse här, det är inte det ordet som står om den tillfälliga förlåtelse som djuroffren gav i gamla förbundet, i gamla testamentet. Det här är ordet afesis på grekiska. Det betyder förlåtelse och befrielse, frihet och bortbärande av synder en gång för alla. Det är vad Jesus gör. Och här kommer en video från One for Israel med ett vittnesbörd av en judinna som fick uppleva denna frälsning i Jeshua, i Jesus Kristus. Och videon heter My husband left me, Jesus found me. Min man lämnade mig, Jesus fann mig. Efter år av tomhet, inre tomhet, sökande, så fann Jesus henne och hon sa sitt ja. Ett litet vittnesbörd här till slut. Så med det önskar jag er Guds välsignelse och shalom. No matter how many clothes I bought, no matter how many houses we had, my life was empty. It's like I had a hole inside me.
My parents were not happily married. When I was about 5 years old, I would talk to God and I would say, "Dear God, I think you've made a mistake. I'm not supposed to be with this family." And I would talk like that practically every night because of my unhappiness. My father backed horses during the day and greyhounds during the night. He was very unfaithful to my mother. He had several affairs. Growing up, it wasn't a happy place. Well, as time went by, I met the man that I was going to marry. He actually managed a young man called Jack Wilde. Soon after that, he was introduced to a band called Yes. They went on the road with the first concerts in America. But as the tour went on, Yes's album started to climb and climb and climb and do so well. The joy of it was short-lived because I had to live my life myself. All this time I was alone in London, and they were away for 6 weeks. We lived in one house and then we'd moved to another, and as things became more successful, I was always alone. No matter how many clothes I bought, no matter how many houses we had, my life was empty. It's like I had a hole inside me. Just sitting at home waiting for Brian to come home from the tours was very difficult. And then when he came home, it was like a stranger, and he wasn't a good communicator. I had no idea at the time, or maybe I did, but I was in denial and I didn't want to look at things as they were, that he was actually having affairs. So I was searching and searching and searching, and a friend in LA sent me a letter. The only words I ever remembered were, "Donna Summer got born again." And I thought, that sounds good. What does that mean? I didn't really know who God was. I mean, being Jewish, he was Adonai, Elohim. But on this day, I was talking to God, and I said to him, "Born again, that sounds good to me. How do you get born again? How can I make restitution for everything wrong that I have done in my life?" At this point in time, I went with Brian into Beverly Hills, and he dropped me at my friend Frankie's house. And we went to this place called Carlos and Charlie's on Sunset. And then this woman arrived, and she sat opposite me at the table. Her name is Susan Mineo, and she managed Donna Summer. And I could not stop staring at her. So I said to her, "Susan, can I ask you a question?" She said, "Yes." I said, "Are you born again?" She said, "Yes." And I looked at her and I said, "You have something that I want, and I know that I can't buy it with money." I wanted the peace that I saw in Susan Mineo's eyes. I had been searching for that peace my whole life. Through my unhappy childhood, through my time of smoking dope, snorting coke, taking sleeping pills, drinking. And so at the table, they held my hands, and I prayed. I accepted Yeshua. That's just the beginning. When Brian found out that I had received the Lord, he went crazy. "What are you doing? You're Jewish. This is all anti-Semitism, blah, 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 blah." I never really talked to Brian about what was in the Bible. I wasn't one of those people that hit him over the head with the Bible and all that stuff. I just quietly prayed. And I lived what I had been reading. But eventually, he left. I stayed in that marriage for 3 years. I decided that I would get a divorce. If you read Isaiah 53, it tells you that he was pierced for our transgressions. All our iniquities were put on him, and those stripes that were on his back are the very things that heal us.
because I was so lost in my heart, I know this to be true. So I would say to people that say to me, you can't be Jewish and believe in Jesus. I would say, I'm Jewish and I do believe in Jesus.